Och eftersom jag var här och hjälpte Kristoffer lite så känns det lite orättvist om jag inte får lite hjälp också. Så jag får presentera september 2013s version av Kärleksministeriet. Varsågod. Det är någon slags... Det är inte riktigt så socialfascism, men det är ju klassamarbete ändå. Det är från ettorna i viskolan och folkmusik. Klassen. Och för att dra det här med klassamarbete till sin spets så har jag på slagverk kan alltså stå och snacka hur fjärna ut Georg von Heland. Och kvinnan har stå och snacka med heter Maria Olofsson. Precis bakom här just nu med dragspel är faktiskt mitt fel att hon går på viskolan. Inte för att jag visste om det, men när hon kom till intagningsprovet så sa hon att det var mitt fel. Vi har känt varandra i några år och hon har tydligen sett det jag lagt upp på Facebook och sådär. Men hon har varken gillat eller kommenterat någonting så... Men hon kommer hit i alla fall. Kristina Svensson. Till höger, violinisten Martin Lundahl. Sedan om längst ut till höger har vi en man som faktiskt går och lånar på riktigt här i skivhyllorna. Han är till vardags spelar han i det här rövarbandet från Hultsfred som heter Livens. Och han själv heter Ulf Nilsson. Och väljer Napoleon som satt här sist sidan av mitt ben. Han har spelat till och från mig i över 9 år nu. Han heter Robin Burnett Cargill. När jag lärde känna honom så heter han Robin Alsrup. Vi tänkte börja med en låt som handlar om vår tid tillsammans, kan man väl säga. Vi börjar med vårt första punkband som hette Förortsbarn, heter det. Och grunden var egentligen vi två plus en till. Vi hade aldrig en trummis, men... Ja, Förortsbarn heter vi i alla fall. Och jag tror den låten som handlar om det heter så också. Maria. Vi var unga män som kom från förorten. Och vi sprang vad vi kunde för att hinna allt vi inte fått gjort än. Och vi träffades i något garage ibland. Och fast vi saknade trummis var vi världens bästa band. Och vi var stolta av att vara från någonstans vi helst ville bort ifrån. De döda sovstäderna där livet mest känns som ett hån. Och vi träffades i... Och vi sjöng om sånt vi inte kunde förstå. Stora klyschor och floskler, men vi kände igen oss ändå. Som de har växa upp längst ner i hierarki. Trots att några utav oss faktiskt tillhörde bourgeoisien. Och vi var stolta av att vara från någonstans vi helst ville bort ifrån. Vi drömde oss bort med basmuller och elgitarrfrån. Vi ville vara imperiet och äta grön i året fanns det var plats. Vårt råd och stöd, men vi fick aldrig något helt lokal i stan. För vi var världens bästa för oss. Tiden gick sådär som tiden gör. Och man växer upp och man gör vad sånt som man bör. Men sånt kan stå en upp i halsen. Alla vuxen på en. Så vi startar en band som står
ett ögonblick från de där vi trots allt hade blivit till. Och vi levde på rockromantik, allt för oss som allt vill. Vi ville vara som vi var av och runt i våra dagarna som aldrig såg en brun förutom möjligtvis någon liten stund, ja. Lämnade landet, jag lämnade stan och jag lämnade där som var hela min värld som barn. Jag ville hitta mig själv, jag ville hitta mitt språk. Jag trodde på allvar, det var dags för en ny epok. Jag var stolt och fly från det där som jag hade för länge sedan. Flytna i det alltid kallt och att möts vi igen. Vi kollar tillbaka.